Det här är vårt badrum. Inget märkvärdigt, inget fel på det. Men det är inte våran stil. Vi byggde huset för 13 år sedan. Och då hade vi inte kommit underfund med vad vi hade för stil. Så då tog vi ett vanligt Svensson badrum. Och det är vi inte nöjda med. Så nu ska vi göra en billig renovering av det vi har här. Vi ska måla om möbler. Och vi ska göra lite andra små ovanliga saker. Som man inte brukar göra i badrummet. Vi tänker att vi kan lika gärna testa. Eftersom vi ändå inte är nöjda med det som är nu. Vi ska till exempel måla alla rören svarta. Vi ska ge oss på att försöka få blandaren svart och allting här. Eller så köper vi en ny blandare i duschen. Men det som startade allting, det var att vi gick på specialbeslag. Och såg det här handtaget. Och det tyckte vi var så himla snyggt. Ett sånt badrum där den passar i skulle vi vilja ha. Så vi kommer dela upp den här videon i flera delar. Där vi tar några möbler i varje del. Och beskriver och visar vad vi gör. Så får ni se. Nu ska jag börja med att grundmåla framsidan här med ett lager med All White. Och det behöver vara vitt. Att jag ska göra en lite rolig grej. Jag har köpt som en liten dekopagebild kan man säga. Det är som ett gammalt, en gammal oljemålning. Och den är från Porschalk heter den. Det är första gången jag ska använda den här. Tanken är att jag ska sätta den här på. Men jag ska riva till den lite. Och den behöver ha en ljus bakgrund för att färgerna ska komma fram. Och när jag har satt fast den här på så kommer jag att rama in den med lite former eller figurer av sådana här former som jag visat i en tidigare film som jag kommer använda av lufttorkad lera. Så jag kommer rama in hela alltet här. Sen när vi har gjort det så ska jag måla hela alltet grönt och darkvaxa. Och så till slut så ska vi ha de här handtagen på här, i tanken. Så det första jag ska göra nu är att som sagt ska måla hela framsidan vit. Nu har vi gjort en mall på hur bilden ska sitta här. Dels för att få mitten har vi mätt ut. Och då har vi mitten på den här mallen genom att vi har vikt den för att få fyra samma sidor. Vi har vikt den två gånger så vi har mitten tvärs över här också. Och det vi inte vill är att handtagen ska gå in på den här bilden och på den här kanten som sedan ser upp. Så vi har satt upp handtagen så långt ifrån som vi kan ha utan att det ser konstigt ut. Och därefter har vi haft ett mått som vi klippt ut den här mallen i på höjden för bilden är mycket större. Men nu har vi ritat av mallen här på det vita. Och sen kommer vi lägga mallen på bilden och rita och klippa ut på själva bilden. Så är det bara att lägga på den här sen så får man den centrerad och med rätt avstånd till handtagen. Nu så ska jag sätta fast min bild på skåpet här. Och jag kommer använda mig av ett lack, en slumlack som jag lägger penslar under här. Och sen så kommer jag försiktigt lägga ner den här och borsta ut att det så förhoppningsvis inte ska bli några luftbubblor. Så vi får se hur det går. Det är första gången jag gör det här så vi får se hur det blir.
Så, nu har jag fått fast min bild här. Och när jag la på det, som ni såg, så började jag på mitten och gick utåt. Just för att få så lite luftbubblor som möjligt. Så nu har jag fått fast den. Så nu kommer jag låta den här torkas tills den är helt snustorr. För att det... Jag måste skär, när jag öppnar skär, för att lådan ska kunna öppnas här, så måste pappret vara helt torrt. Är det blött så är det risk för att man fransar sönder hela pappret så att hela bilden blir förstörd. Så nu kommer jag vänta till detta har torkat och sedan så kommer jag börja göra mina avgjutningar i mina former med lufttorkad lera. Jag glömde säga att man skulle lägga på ett skyddande lager ovanpå också. Så det är det jag håller på med här nu. Så nu har jag tjuvstartat lite här. Har jag börjat att gjuta den här figuren i mina former här. Och jag har använt lufttorkad lera. Den här. Das. Och den tycker jag är väldigt bra. Den är väldigt lätt att arbeta med lufttorkad lera. Först, innan jag lägger i lera kanske jag ska säga först. Så jag har använt vanligt dialonpuder. Som jag har penslat i med pensel i här. Just för att leran ska lättare släppa från formen. Sen när jag har tagit ut den från formen. Så blir den så här fin. Och nu nästa steg efter det då är att ta vanligt trälim på. Och pensla ut det så att det täcker hela baksidan. Och sen sätta upp det här. Och det är väldigt lätt att det glider lite grann. Så vi behöver ha lite stöd med tejpen här så att den ska... Fastna bra. Nu ska jag göra nästa steg på våran tvättkommod. Och då har jag köpt med en stencil. Och den kommer från Borsalk. Och den hade jag tänkt att jag skulle ta finspacker. Och lägga på här, eller måla på här. Och så kommer det bli som ett upphöjt mönster. Och sen så tänkte jag att jag skulle måla över samma färg som det, den gröna. Olive, det är Annie Sloans färg. Måla in det och då kommer det bli som ett upphöjt mönster, tänkte jag. Och så sen ska jag ha en bord runt på något sätt som jag inte vet riktigt där. Men det är nästa steg är att jag ska ta spackel och dra över. Och så får vi se sen. Jag använder vanligt snickerifin spackel. Ta det, trycker ut på spaten och så lägger jag den snett mot. Så drar jag så. Precis som när man spacklar igen hål på en vägg faktiskt. Och det går väldigt lätt. Ni ser att det lägger sig fint i mönstret här. Så när jag kommer dra av den så här så kommer det bli ett väldigt vackert upphöjt mönster. Så ska ni få se. Så nu har jag lagt på spacklet här. Och så nu ska vi... Nu missar jag en punkt här ser jag. Nu så ska jag ta av min stencil här. Så ska vi få se hur det blir. Så, nu var det dags för att sätta upp borden runt om. Och då har jag köpt såna här formar. Där är olika kantband. Så trycker jag ut det i leran, eller i formen.
Och så drar jag den väldigt lätt ut så här. Så. Så har vi en pärlbord, så kommer vi bygga på det runt här. Kommer bygga på runt här i ett fint mönster. Och sen så kommer vi måla in allting när det har torkat i samma gröna färg en gång till. Ser ut nu när vi har satt upp det. Så nu ska vi låta det torka över natten och sen så ska vi ta och måla in det med grön, samma gröna färg igen. Nu har jag lackat två gånger med Abby Sloans matta lack. Och det har jag gjort, jag har lackat istället för vaxat eftersom att det är inne i badrummet. Så att det är lite mer skyddat från fukten. Nu så ska jag tänka att jag ska ta och lägga på lite vax, mörkt vax, en egen blandning som jag har gjort med dark wax, det är den bruna vaxen, och black wax, svart wax och clear wax som är genomskinligt vax. Så jag har blandat ihop det för att få en liten annan ton på skitet, eller om man säger, som man ska lägga på. Och det kommer jag lägga på här för att highlighta liksom de här upphöjda mönstret som jag gjorde. Plus att jag kommer lägga det i alla hörnen här för att få liksom en mer gammal antik känsla kan man säga. Så det ska jag ta och göra nu. Det första kommer jag, och det kommer se jättehemskt ut när jag lägger på det här. Det kommer ut som att, vad gör hon? Men det kommer bli jättebra, jag lovar. Så ni får se. Och jag känner att jag är ganska nöjd nu. Man ser att skiten, man ser att jag har samlats lite här i alla broar och man har highlightat mönster som man ser att det kommer. Men inte för mycket, men ganska lagom. Så nu kommer jag göra framsidan också. Och andra sidan. Så när jag är färdig sen så kommer ni få se slutresultatet. Nu ska vi göra ett par ben till våran kommod. Och till det så har vi sågat två träljusstakar i mitten. Som ni kan se här. De satt. Så satt de ihop förut. Men eftersom andra skopet var lite högre så har Mikael svarvat till mellandelen så det blir lite högre. Så det jag ska göra nu är att jag ska måla dem här i samma färg som kommoden. Och så kommer det se ut som en mer gedigen möbel, hoppas jag. Ni ska inte titta på mig. Ni ska titta på spegeln. Väldigt tråkig. Och det ska vara en budgetrenovering. Så vi ska inte köpa någon ny spegel eller armatur. Utan vi hittade en gammal tavelram som nästan passar framför spegeln. Och då tänker jag bara sätta fast den med en hake här som man hänger ovanpå.
och sen en böjd spik där nere som man vrider upp så den håller bakom spegeln. Får vi se hur det blir. Sådär. Så blev det. Får vi nog måla armaturen ovanför svart också. Men det här med att sätta en tavelram framför en vanlig spegel, det funkar. Nu är vi färdiga med del 1 av badrumsrenoveringen. Benen har kommit på och målade. Så det är väldigt stor skillnad nu jämfört med hur det såg ut innan. Blandare har vi bytt. Spegeln har fått en ram och lampan här har blivit svart. Nu kan vi fortsätta med resten av badrummet. Men det får ni se i del 2 och då kommer vi inte gå in i så detalj riktigt.